Hjärtligt, hjärtligt välkomna och hälsa med alla er där hemma som tittar till Stockholmsstadion, Stockholms finaste arena. Här väntar Olympiadagarna och crescendot mellan Nilla Fischer och Hedvig Lindahls två stycken kreatörslag. Det är kreatörsmatchen. Ja, Olympiadagarna har rullat på här under dagen. Det här blir det stora, så att säga. Det ska bli fotboll, 2x30. Men jag är inte ensam här från sidplanen, mitt namn är Anders Tarnvall förresten. Utan jag har med mig Niklas Holmgren och Tim Sporttouchen. De sitter där uppe och väntar på er. De ska leda er igenom den här sändningen. Och ja, håll till godo så syns vi när det är halvtidsvila snart. Påtörande. Ja, tack så mycket. Nu hörde vi inte riktigt vad Anders sa, men det här ska ju bli väldigt intressant. För mig är det ju en ny upplevelse. Det är ju aktörer som jag aldrig tidigare har kommenterat. Och jag är lite spänd på vilken nivå de kommer hålla. Ja, jag håller med dig. Och för mig är det också en upplevelse att vara med Niklas. Alltså det här, alltså den här rösten, mina damer och herrar. Alla vi känner till den. Sluta nu, mitt ego klarar inte mer. Vad kan vi förvänta oss idag, Tim? Du är ju alltså här och idag som i rollen som expertkommentator. Vad kan vi förvänta oss utav den här matchen? Ja, men vi kan förvänta oss en hel del tacklingar, långskott. Extrem hög, rolig kvalitet kan man säga. En liten blandning där. Och ja, jag tror vi kommer kunna se roliga mål, skratt på plan. Och sen en bra kommentator du. Den fysiska statusen på laget. Du har ju varit ute och tittat lite här på uppvärmningen och pratat lite med coacherna. Mm. Vad är din uppfattning? Jag tycker lag svart såg lite mer fokuserad ut än lag vitt. Men jag tycker det är några spelare som har stuckit ut. Oliver Castell ser väldigt, väldigt fokuserad ut. Kapten i lag svart och sen har vi kaptenen i lag vit, Ginger Jompa, som också har en sorts good approach inför den här matchen. Men tyvärr har vi fått ett avbräck. Det är Zuma som är borta. Han är skadad. Vi tar och tittar på laguppställningarna då, samtidigt som det börjar blåsa här på stadion. Det är lite osäkert när det gäller laguppställningarna. Spelarna har skiftat lite nummer och liknande, men vi hoppas att vi ska hitta rätt här så småningom. Men du sa ju till mig här, Tim, att det är två starka lag och det är svårt att jag nämnde kaptenerna här nu, men det är svårt att säga vilket lag som är starkast. Nej, jag håller med dig. Det kommer bli intressant att se. Det är en bra mix i bägge lagen. Jag vet några stycken som är lite tävlingsriktade. TikTok-krille, han vet jag, han har ett energi, ett sug att vilja nummer. Nummer 14 i lag svart. TikTok-krille. Ja, och sen har vi också några spel som Viktor Klemming som håller hög kvalitet. Mm. Men i andra laget har vi också Hihi Sverige som jag vet kan spela bra boll. Samma sak med Sam Demain. Mm. Ja, TikTok-krille har vi redan nämnt. Här ser ni då det svarta laget. Vi ska inte glömma att nämna coacherna. Wow! I lag svart, Nilla Fischer. Champions League-vinnare, tysk mästare, tre olympiska spel och för lag vit Hedvig Lindahl, 181 lalandskamper, Nilla 189. Diamantbollen 15-16 för Hedvig Lindahl, 9 gånger årets målvakt, OS-silver. Alltså de kan ju inte skylla på coacherna om det skulle gå fel. Absolut inte, det är toppcoacher och topp för detta spel. Ja, det ska bli väldigt intressant här samtidigt som vi ser lagen då komma in på arenan. Jag vänder mig om här och ser då spelarna. Domaren kan prata om lite. Ja, vi ska prata om domaren. Han heter Taibinho. Taibinho. Och han är förskolelärare till vardags. Ja, exakt. Och det kan vara bra i den här samlingen att vara förskolelärare. Exakt. Det kan behövas. Ja. Och han håller också på med TikTok och gör lite allt möjligt. Vloggar och lite allt möjligt. Och han är där, huvuddomare. Så att det är ingenting att klaga på där. Nej, vi hoppas inte det. Det är ju före matchen, men allt kan ju hända i fotboll som bekant. Det kan hända, det ja, kan hända. Ja, det känns tryggt att ha dig här som har fullständig koll på de här aktörerna. Du kanske inte känner allt om deras fotbollsspel, men du har ju lite koll på hur de beter sig på TikTok om inte annat. Ja, men exakt. Det finns ju allt möjligt. Vi har ju folk som gör komikersketcher. Vi har folk som intervjuar på Drottninggatan. Vi har storebror-tips. Vi har folk som dansar. Vi har nyhetskanaler. En advokat också. En advokat, polis. Ja, polis har vi också. Det är mismatch på allt. Ja, det är enormt. Vi vänder oss om nu och så tittar vi på lagen som ställer upp då. Förskoleläraren, det vill säga domaren Taibinho, försöker få ordning på lagen. Det är publikstöd då, måste jag säga. Ja, det är rätt mycket publik här efter omständigheterna. Allting är ju relativt. Ja, nu går de runt här och visar varenda spelare. Ja. Där har vi Zuma. Ja, han har ont i ryggen. Ja. Han har ont i ryggen. Han var väldigt ledsen. Det var första han sa till oss att jag har ont i ryggen. Ja, vi sa åt honom att han gör ta av sparken så går det av. Så får du ju en match i alla fall. Har du haft några tips för de folk som har ont i ryggen? Har du något man ska göra för att liksom få bort ryggskott? Nej, inte riktigt. det brukar gå över. De är fortfarande vänner här i alla fall.
Lagvita, alltså Hedvig Lindahl. Sam där också. Som ja, han har pannbandet på. Samma pannband på. Han tänker svettas med andra ord. Det ska bli intressant att se. Han slog ju personligt rekord här där vi pratade med honom före matchen när det gäller jonglera. Han tog sitt gamla rekord på 11 med råge. Mm. Och gick över och använde vänster lite grann också. Ska här är maskoten. Oj. Du, har du någon vi tänker så här, du kände ju Niklas för de här fina spelarnamnen du kan uttala. Har du någon du har tänkt på lite grann som du ska jobba på lite grann här idag för vår TikTok-publik? Ja, jag tror nu att Dr. Tracy blir en viktig kugge. Dr. Tracy tror jag väldigt mycket på idag faktiskt. Ja, hon har ju... Oliver Cantarellen då? Oliver Cantarell... Ja, han blev inte ledsen, han heter ju Castell, men ja, det var du som sa att det är Cantarell. Jag kallar han så rätt mycket, han bara vänt mig. Han blev ju glad när vi sa Cantarell. Ja, och det passar ju de här tiderna när det är fullt med svamp på plockning. Vad är det nu? Nu ska de ta i bio med bägge kaptenarna här. Titta här, det är John Hedin. Ginjompa. Ginjompa, ja, som vad är han expert på? Ja, men han håller på med mycket intervjuer på stan. Just det, så det var det. Drottninggatan, kungen. Ja, han och TikTok-krille tog över scenen förra sommaren på det sättet. Titta, kan man säga. Titta här, det ser ut som en nyzeeländsk rugbyspelare. oj, det här ser maffigt ut. Det där är MFB, medlem. Medlem. Det är tre stycken YouTubare från MFB. Och här har vi nummer två. Det är Hassan, som också är med i det här MFB-gänget. Ja, exakt. Vi har tre styckna, Josef, Musti och Hassan. Så att det blir högst intressant. Coacherna, de ser lite, tycker jag, lite bekymrade ut. Ja, Nilla Fischer vandrar ut och mot sin bänk. Nu är det ju så här, va? Att det stod att Nilla Fischer skulle leda det svarta laget, men nu ser hon just det vita laget. Så att det är lite sådär glidande saker och ting. Men är det inte lite charmigt också i den här TikTok-världen som vi lever i? Att det ska vara lite sådär. Vi byter helt enkelt till att hon kör lag vit. Och så kör... Ska du TikToka mitt under sändningen? Nej, men du vet, det gäller ju... Jag har ju min kanal Sporttouchen, som det gäller att jag måste fortfarande... Jaha. Så du dubbeljobbar? Jag dubbeljobbar, okay, Niklas. Dubbeljobbar. Det är så man ska göra nu för tiden. Nu är det dags för avspark. Nu kör vi. Taibinho räknar spelarna. Den ska spelas av bollen här utav Sam Cabovand. Han har mustasch förresten. Ja, det har han. Ja, det har han. Han gillar att gymma också, Sam. Han spelar rätt mycket fotboll och han har bra boll i sig. Hur många mål tror vi får se idag här, Niklas? Ja, det är 2x30 minuter. Vi är som sagt, även om du har varit inne på att det är bra fysisk form på dem, så kan det rätt rinna iväg. Jag skulle tro att vi får 8-6. Ja, det låter rimligt tycker jag. Titta, han kastar sig rakt in i spelet här. Det är Josef som... Oj, vilken snabbhet. Oj. Det är lätt att vara övertänd så här i början på matchen. Inte varje dag de här lagen uppträder på Olympiastadion. En arena som invigdes till de olympiska spelen i Stockholm 1912. Oj. Solskensolympiaden, så det är en arena som är över 100 år. TikTok-krille. Han har fart i sig. Han är vinnarskalle, kommer ni se. Han vill mycket. Har vi Cantarell? Nej. Ja, det är rätt. Oliver Castell. Oj, vilket skott! Vilket skott! Ett överraskande. Det är Nicolin. Ja, Nicolin. Ja, hon är ju bättre coach. Så hon har säkert krut i benet. Sen ska vi se när det vita laget går till anfall. För första gången på offensiv tredjedel. Det är Hissi. Hissi kommer där. Hissi 100. Oj. Vilken fart han har, Hissi. Är också väldigt ofta på gymmet och TikToker. Ja, exakt. Jag måste säga, imponerad faktiskt av Hissis snabbhet där. Han kommer upp rätt snabbt, så ut som en gammal Usain Bolt kanske. Tappar Pimpinam bollen, men tar tillbaks den. Det är bra. Det är riktigt bra. Det är följsamt. Sam. Det är Sam. Sam är lite övertänd. Ja, han har ju varit runt på fotbollsmatcher här hela sommaren. Och nu vill han kanske lite mycket själv. Ja, vi har, det är roligt också, Niklas. Vi har ju några som är lite par här. Vi har ju Oliver Castell och Dasha. Ja, men nu kommer Hissi här. Oj. Ja, vi har ju Wondergirl också. Som är, Wonderboy. Wonderboy, ja, som du var inne på. Det är nummer 8 och nummer 13. Ja, exakt. En fin duo. I det svarta laget. Det är ännu inga riktiga målchanser här i det vita laget genom Sam, och det är en boll som rullar ut till åttan här som är i Sverige.
Krille jobbar hårt här. Ja, var han syrran någonstans? I Sverige, de brukar ju spela tillsammans. Ja, syrran tror jag är på bänken. De är på bänken, det är därför han inte riktigt är nöjd nu. Nej, missnöjd. Och så blir det en frispark emot för det vita laget. Det är Sam Kambovan. Oj, Sam Lång och målvakterna. Vi har inte pratat om målvakterna, men vi har ju två stycken riktigt Viktor Berglund faktiskt. Victor står Berglund. I lag vitt. Ja, han är ju gymkille också. Mm. Ja, jag vet så, inte om... Han är gymkille, han gymmar väldigt mycket, vet jag. Påminner helt det om Tarsan. Alltså, han var väldigt, väldigt självsäker. Ja. Oj, nu är det dags för det svarta laget att sätta fart. Det är Mitanya. Ja. Och där kommer hon... Ja, titta, vilka... Det är redan stora glapp på mittfältet. Hissi igen. Hissi har snabbhet, alltså. Jag måste säga, han imponerar Hissi. Men det kanske verkligen. Var, han har fart i dojorna. Ja. Just nu måste jag säga, jag tycker lag vitt lite mer vill framåt än lag svart. Ja, började lite försiktigt. Vi ska komma ihåg att vi bara spelat 3 minuter. De spelat 2x30. Jag tror inte riktigt arrangörerna har... haft koll på statusen här på laget. Krille. Oj, det är en fin brytning. Åh, vilken fin brytning. Det är Sam. Det är Sam. Sam till Sam. Sam till Sam. Det är det vita laget. Sam, men du ser. Man parkerar bussen som du brukar heta det svarta laget. Det är bara svarta spelare i straffområdet. Det är väldigt svårt att komma fram. Där är Hihi Sverige. Vi ser taktiken också. Svart försöker hitta upp med bollar till... Oj, är det självmål? Det var! Det är självmål! Det är självmål! Tittar ner i papperna. Hur gick det där till? Ja, jag såg det. Det var långskott som Filip Hellas snuddar in, måste sägas. Ja, det här är inte roligt. Han är polis, Filip Hellas målet här. Ja. Och släpper in den genom att toucha in den. Det är inte bra. Alltså, det är inte bra. Kan vi få en repris på det här målet? Det vore ju väldigt intressant. Hihi Sverige där som passar ut till Hissi. Hissi. Ja. Det är ju väldigt retfullt. Bollen studsar in med knapp styrfart vid stolpen och polis Filip Hellas är ju besviken. Ja, det var verkligen. Och vi har Hedvig Lindahl som är gammal målvakt som coach. Jag menar. Nej, hur kan det hända, kan man undra. Nej, jag måste ju tala med honom här. Det här är så... 1-0 vitt i alla fall. Ja. Ska vi ta oss med ett självmål eller vad ska vi ja, ta? Ja, det är självmål i mina ögon. Det där. Till målskottet, det var ju knappt, det var någon touch som jag tror Oliver touchade till målet, som han touchade in i mål, Filip. Ja. Så det är ett självmål. Men vi tar mer energi hittills med Hissi och Samsam. Så just nu visar de god energi. Oj, oj, oj! Nej, men titta, här har vi en artist, det är Josef. Han vänder och vrider. Vinner inte så mycket mark. Vi får se om det går bättre. Nej, men det är en klackspark och så är en boll fram i tomma intet. Men han är kul med den här bollen. Ja, jag håller med dig. TikTok-killet som försvarar just nu här mot nummer 9. Ja, nian i det vita laget som inte är någon mindre än Nino. Ja. Nino. Nino och Julia. Glöm nämna dem också. Det är ett par också. Yes. Jaha. Ja, där ser man. Jag har inte sett mycket av Dr. Tracy dock. Nej, jag tror Dr. Tracy, om inte jag har fel nu, är just nu på avbytarbänken. Castell med en fin macka över där till Victor Klemming här. Victor Klemming. Ja. Det är offside. Vet du om vi har VAR här idag, Niklas? Eller har de kommit? I så fall undrar vi var den är någonstans. Nej, jag tror inte det. Jag tror jag inte sett VAR-domaren här i alla fall. Nej, inte jag heller. Oj, vilket skott! Oj! Vad gör målvakten nu då? Han får tag i bollen. Ja, det där var ju riktigt, riktigt bra. Det var ju John Hedin där som drog den över... Kindjompan. Ja, han drog den över hela planen. Han är ju lagkapten också. Han är försvarschef. Han är det mesta i det vita laget. Håller ihop dem på ett väldigt fint sätt. Här är då Nino igen. Nino. Försöker, Oliver Castell. Ja, här är vi Castell. Mot Hihi. Oj, han försökte göra tunnel på Castell. Men det var inte lätt. Castell höll ihop benen, men det är de vita som fortsätter att imponera. Åh, titta, så han flyter fram Wonderboy. Förlåt. Hihi Sverige. Wonderboy är ju i det svarta laget. Han försökte få tag i bollen där, men det gick ingen vidare. Ja, det där bollen försökte då, Hihi, tycker jag. Det var bra tänkt, men tyvärr dåligt utfört. Ja,
Det var ingen vidare. Vi har också lite andra nummer här ser jag än vad vi har fått uppskrivet. Ja, nummer 12 där. Och nummer 16 står ju vid bänken här och spelar. Och nummer 16 ska ju egentligen vara Dr. Tracy. Ja, men det är Zuma nu då som är nummer 16. Ja. Som är då Zuma med sin relaxation drink. Vad har vi Dr. Tracy då? Det är det som är stora frågan. Jag undrar också det. Får slå iväg ett sms här. Ja, min fråga var Dr. Tracy har tagit vid. Kan ju behövas en doktor så här i slutet på matchen när många blir trötta. Vi befarar kanske en och annan sträckning. Ja, och redan i början där. Vi har ju Zuma som skadade ryggen så det håller med dig. Det är inte perfekt. Ja, redan innan form. Matchen. Ja, innan matchen började. Här försöker det vita laget. Det är en fin vändning. Bra, fin vändning där utav Sverige. Han har goda förutsättningar att bli man of the match. I Sverige, han är väldigt bollkär. Tekniskt begåvad också. Ja, men han, titta. Han springer och klackar gör han också. Sam. Han spelar ju på en nivå som är alldeles utöver det vanliga här i upplagten på matchen. Här kommer Victor Klemming, hittar ut till Josifa. Där kommer Krille 100 fart. Krille, ja, Krille har den snabbheten i sig. Han har det. Oj. Men det tog slut där. Vem är den snabbaste spelaren du sett spela, Niklas? I mina dagar. Oj. Svår fråga här jag ställer. Vad heter han? Adama i Wolverhampton. Han var ju Traoré. Snabb. Han är uppoljad också, så det hjälper lite grann för farten. Exakt. Glidmedlet. Jag vet inte om jag kommer tänka på främst. Oj! Här går det undan fram till dess det blev det stopp då för Nicolin Sevasos. Hon är en bättre coach. Ja. Här är hon igen. Väldigt fint. Hon har fina fötter och bra energi tycker jag. Ja, Oliver som ligger spelat. Nu kommer Oliver. Kast in. Wonderboy som tar en djup släppning. Oj. Det är bra försvarsspel. Mycket följsamt utav Hassan. Det behöver hörna av det. Det är hörna av det. Det, var, det gäller att inte, när man normalt sett litar på att det liksom ska bli ett spelstopp, då händer det med saker här. Det är självmål och det blir hörnor och ingenting. Niklas, du kollade ner det första målet där. Då missar du det. Här missar du hörnan. Kolla inte pappret nu. Ja, men hur ska man tro att han ska missa målvakten från 3 meter? Det är inte vanligt där. Det är svårt. Absolut. Här är... Oj, handboll av Hihi. Ja, straff! Straff! Det är straff! Det är hans! Handboll av Hihi Sverige. Din oj. Wow! Victor Berglund som slår på ribban. Det är straff till lag svart. Det var... Och det är Klemming som går fram. Victor Klemming, nummer 9. Victor Klemming. Komiker. Han är rolig kille det där. Nu ska vi se om han... får anledning att skratta och vara glad själv här mot målvakten då. Victor mot Victor. Oj, vilken straffspark! Se så glad han är! Har han varit så här glad? Det är en liten snurr, alla Ronaldo målgest där. Ja, ja, men ni ser själva. Ja, vilken energi alltså. Ja, bra avslagen straff mot han är väldigt, väldigt. Det hade hållit, den hade hållit på högre nivå än den här. Nej, TikTok svart som gör 1-1 nu och jag måste säga det är var det straff mot? Ja, vi får väl titta på reprisen här. Att straffen är ju väldigt snygg. Vi ska säga det en gång i klämning här. Men det skulle vara kul att få se situationen. Ja. För att det kom ju lite överraskande. Men domaren var bra placerad. Förskoleläraren där, Binjo. Ja, verkligen. Nej, härligt. Och inga större protester heller från det vita laget. Nej. Det kan vi också konstatera. Nej, men det är Taibinho som lägger respekt där med domarteamet runt om han som vet. Man inte ska tjafsa emot förskollärare. Här, de vill man inte titta. Titta. Hihihihi. Hihi Sverige. Han far runt och ger mig bollen sen så tar han den. Titta Sambo, så. Hihi. Oj, hihi. Far fram på kanten. Men där, kommer Castellen, Kantarellen. Det roliga är att Dasha som man brukar kalla henne, det är Olivers tjej då. Hon spelar högerback och Oliver spelar mittback, så det är en jäkla nära kombo. De borde ju verkligen ha en fin kommunikation. Det hoppas man ju för deras egen skull. Krille. Nu är han nere igen här. Han hämtar gärna bollarna nu. TikTok Krille. Han har inte TikTok Krille. Han var nummer 14. Där har vi honom ja. Ja. Du hade ändrat så fint där. Han behövde ju inte det. Det är den enda som har rätt nummer från början, TikTok Krille. Bara det gör honom liten till favorit. Han har tagit det numret som de har sagt han ska. Absolut. Oj, det är nästan fel inkast där, men domaren låter reda passera revy. Castell är starkt, de båda tiorna är i kamp med varandra där.
Sam och Castell. Har vi Krille på TV där som går förbi. Ja, titta på TikTok, Krille. Nu är han trött. Nu vill han passa bollen. Ja, och han orkar knappt passa bollen. Såg du? Han var helt han färdig. Var slut där. Han måste vila. Nu ser jag, han går med armarna i sidan nu. Men nu kommer Hissi här. Hissi tillbaka på plan. Han var ute. Oj, men han är ju riktigt bra nu, Oliver Castell. Klämming där också. Ja. Och snurrfint. Missar han snurrfinten där. Får inte hända. Och där kommer Dasha. Dasha som missar bollen. Oj, vilken fotparad. Han har revanserat sig nu, målvakten Filip Pelas. Ja, nu såg du. Han titta. Ja, här var ju slutet. Han satte bara fram knät. Ja. Det var ju... Titta här. Ja, men... Oj, vilken räddning. Väl placerad. Det är nog Hedvig Lindahl som har lärt honom. Ja, det är någonting. Sen returkontrollen kan vi diskutera och sånt här, men det gör vi en annan gång. Titta på det här. Han vilat en stund, tror jag, men inte riktigt. Han borde vila lite till. Han får i alla fall ett inkast. Det är ju bra det. Ja, titta, det vita lag. Alla vill komma in på planen. Nilla Fischer har jättebekymmer med att hålla dem på planen. Nu blir det byte och de kommer in innan de andra och ni springer ut. Hissi ska ut ett tag här igen. Hissi ska ut, ja. Och ser inte glad ut när han byter Hissi. In med nummer 11 istället, Pimpinam. Nu kommer Sam i 100 här. Han har energibena. Och Sam, han far runt. Han är, jag har sällan sett Sam så här aktiv faktiskt. Han är, men Castell, vilken brytning, ja, Niklas. Rakt på boll. Vi har ju två försvarschefer som gör att de här siffrorna inte kommer bli några 8-6 förmodligen, som jag sa. Om inte någon av dem nu tvingas byta. Det är sant. Vi får se om de orkar också resten av matchen. Men vi har ju Dr. Tracy ifall de blir trötta. Ja, du har vad är Dr. Tracy? Har vi hittat Dr. Tracy? Jag smsar honom. Inte på telefonen, det här ska vara här, Tim. Jag håller med dig. Nummer på Dr. Tracy. Det är Mimtix som hoppar in som högrytter. Nummer 12 där, Mintix, ja, som gör bra. Ett fint inkast. Han tiktokar om allt. Här har vi honom igen, våran stora stjärna i Sverige. Men vad är hans syrra någonstans då? Hans syrra är det Nicole ju. Nicole Esterling då. Hon är nummer 13. Nummer 13, hon spelar in i mittfältet, ja, just nu. Ja, titta, nu är de springer där på mittplan båda två. Jaha, du har fått beskedet här. Dr. Tracy kommer inte. Va? Inte Dr. Tracy här? Och vi som har pratat så mycket om henne. och Dr. Tracy är alltså inte här, kan vi meddela alla som tittar. Ja, det gör oss besviken. Ja, vi hoppas att Dr. Tracy tillfrisknar. Va? Ja, det är många som frågar vart hon är. Och vi har snackat gott om henne, men hon kommer nästa gång istället. Oj! Titta! Så han springer! Aj, det räcker inte! Men det var Wonderboy mot Victor, men nu är Victor ute! Ja, han skyndar sig tillbaka. Vilken räddning sen. Ja, men vilket ryck. Jag undrar om han har sprungit så här snabbt någon gång, nummer 8, Wonderboy. Såg du? Ja, det tog liksom den första trefjärsteg var enorma, men sen tog det liksom slut. En spelare som är intressant och som är inne här, vi är Juridik Sam som håller på att köra mitt på plan här. Ja. I lag svart, som är inne i mitt fält. Han halter nästan igen, som att han har ont i benen, men han gör sitt bästa och det ser man. Titta här! Nej! Den är över. Åh, så synd. Han som sprang så bra där, Victor Klemming. Och nu verkar det vilja bytas boll här. Den verkar lite lös. Så Taibinho tar en ny boll. Och Taibinho som har en kamera på magen idag. Så han kanske håller på lite. Samtidigt som han dömer, vill han göra lite video. Har du sett det innan? Är det lagligt? Är det han som är vardomare? Ja, det är dubbeltrubbel. Ja, det här det är lite suspekta regler. Men bollen ska in i mål. Det vet vi i alla fall. 1-1. Och Tim, du dubbeljobbar väldigt bra här, tycker jag. Ja. Du byter batterier under sändningen. Det är väl du som är vardomare? Jag har sagt det, Niklas. Oj, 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 oj. Men hon kommer tillbaka och redar upp situationen. Vilken tur. Det var Wonder Girl som höll på att ställa till det här i sin vänsterbacksposition. Hon har liksom inte riktigt hittat positionerna. Hon springer efter bollen. Sam där nu kommer och tar emot den. Ja, Sam. Hittar nummer 9. Titta. Klemming. Klemming. Och vilken... Nej! Nej! Han tappar bollen rakt ut. Är det offside, Niklas? Ja, det är offside. Ja, det är offside. Han stod ju i offside-position när bollen kom. Och det är därför han får stå helt naken. Men Hedvig Lindahl, vad gör din målvakt med returerna? Det måste snackas halvlek. Ja, det är Filip Pelas, målvakten, som är alltså polis till vardags. Som står och jag vet inte vad han gör riktigt här i målet.
Han är besviken naturligtvis att han inte får göra mål. Det är inte varje dag han kommer till målchans nummer 6 här, Hissi. Ja, Hissi, han blev så glad där. Men nu är Castell här, som slår en riktigt fin macka till MFB här, YouTube-gänget. Nu ska vi se. Josef. Ja, domare. Oj, Josef som tappade helt mot Taivinho här. Förskoleläraren tar upp det gula kortet. Slutsnackat nu här. Det där var en protest. Hade du gett mer än gult där? Nej, jag förstår Hissis. För förskoleläraren var inte riktigt på plats, tycker jag. Utan vi sitter ju precis i linje. Ja. Jag tycker att... Oj, vilken boll! Jag förstår att han är lite upprörd här faktiskt, Josef. Vi ska notera det gula kortet på honom också. Tror du blir något rätt idag? Ja. Det tror du? Ja, övertygad. Övertygad. Jag tror att Josef ser lite övertänd ut. Ja, nej. Alltså vad ska hända om han inte får en frispark när han blir fälld? Det kommer, och när han redan ett gult kort. Vi såg honom redan när han satt som en Nya Zeelands rugbyspelare före matchen och tände. Titta! Det är offside! Oj, Krille! Det är offside! Ja då. Ja. Varför springer TikTok-Krille offside? Han har inte behövt det med sin snabbhet. Ja, jag håller med dig. Han är snabb, Krille. Han behöver inte sticka där så där tidigt. Han kan ju vänta in, avvakta. Men han står redan offside när passningen inte ens har slagits. Krille är en snabb kille. Ja, här kommer... Oj, en lång boll. Det är där ute. Det är Sam. Det är Sam. Jag måste säga att det var otroligt många långbollar av både Gingiompa och Castell. Mot Castell och det hörna. Ja. Ja, det är många långbollar. De hittar fram på kanterna med de här långa bollarna gång efter annan. Hela tiden. Det svarta laget släpper kanterna för att täppa till i mitten. Och det har ju varit en hel del returer så de har ju behövt vara där. Här kommer titta. Ja, här fångar han den. Han börjar bli varm i kläderna nu, Pelas. Äntligen. Men vi såg vilken oro som spred sig när bollen kom in. Ska Pelas hålla eller inte? Men det gjorde han. Nu är det... Är det offside, ju? Ja, han är för het, Josef här. Josef är het. Han kommer där! Nu kommer han! Nu kommer Josef! Josef! Han är inte offside den här gången! Josef! Josef! Men varför är det turfrågor? Vilken rackarökare av Josef! Inte. Där! Oj! Och jösses, han håller. Men vad hände med Josef som kommer så fint och så blir det en bakåtpassning? Ja, det var verkligen. Men det där skottet var en fin räddning av Viktor. Ja, det var jättefint av Viktor. Han har tränat på gymmet. Ja, se så nöjd han är. Josef är inte lika nöjd. Han får gå ut och slå en hörna. Och med tanke på det här avslutet så undrar man om han kommer fram till målet. Titta här, vad är det? Ja, bra gjort av Viktor. Vi ska inte ta bort någonting. Jag läser det där bra. Och så skottet från distans. Josef med första hörnan i matchen, eller hur va? Ja, det är... Eller andra kanske. För det svarta laget är det den första hörnan. Och det andra bollsvinst. Och här kommer skottet! Oh! Why? Det är riktigt bra tryck. Det är Nicolin Sevasus, Mobetri-coachen, som... Det är hörna. Han tappar den ut över kortlinjen. Kan här till... Ska det är mycket konstigt som händer liksom när det liksom inte är någonting som ska hända. Jag håller med dig. Men det är lite charmen också. Men fint skott. Vi måste ju berömma en verkligen för det är riktig mörsare som Nicolin Sevasus, Mobetri-coachen, får till. Krille ska ta den här hörnan. TikTok-Krille. Ja. Viktor Berglund går ut. Det är målvakten. Oj, vilken hörna. Den är hög. Josef! Oj! Berglund klarar! Oj. Berglund klarar ut en ny hörna. Viktor Berglund. Han gör fina räddningar idag, Viktor. Ja. Han ser ut som han... Han går ju mycket på gymmet. Jag tycker han ser väldigt vig ut. Han ser nästan som att... Titta! Där är han igen. Lite på mellanhand. Nu kommer Mimtix här på kontringen. Mimtix som stannar upp. Ja, lite svag i den här närkampen måste jag säga. Han kliver inte in riktigt. De mår bättre. Coachen tar ju bollen utan större problem där, Nicolin. Krille på andra kant. Blåsa nu, Tabby. Han är nog lite rädd för... Han är offside igen, vet du, men han vågar inte blåsa. Han är rädd för... Tabby är rädd. Han är rädd för Josef. Han är egentligen ett... Nu kommer Klemming här. Oj, Klemming! Förbi igen! Nu bra. Josef! Han fick ju upp den här gången över. Men han har haft två jättefina avslut. Och inte... Ja, ena gången så var det ju knappt styrfart och nu blev det över. Vi får se om det blir tredje gången gilt för Josef. Han verkar ju väldigt inspirerad i alla fall. Tror du alla kan offside-regeln här, Niklas? Nej. Håll med. Nu har det Sven. Det här är TikTok-Krille igen. Nej, han tappar bollen till var det Hassan va?
Ja, men han kommer tillbaka, kille! Hassan bryter och jag får hjälp där utav nummer 7 också. Det är som en gasellkrill. Chadovan. Ja, vad är synd det här med Dr. Stacy. Ja, jag kan hålla med dig, Niklas. Vi som snackar upp henne. Alltså. Vi snackar upp henne. Ja, och det är ju, skulle vara i bra form också, säger ja, de har vi hört. Har vi ja, hört. Har vi hört, ja. Medierna snackar. Ja. Oliver Castell som styr där bak, måste jag säga. Han och Ginger Jompa då som håller på att styr backlinjen. Men Jompa är lite ute nu och andas här. Kaptenen i lagvitt. Han är ute och vilar. Ja, Mitanja där nere. Och så kommer den upp hela vägen upp. Nu, titta här. Oj. Klämming. Smart spelat. Mycket smart spelat utav Nicolin här. Vad har vi nummer 2 då i MFP. Svarta laget? Det är MFB, vår kompis. Det är... Oj, nu kommer Krille här. Nu kommer Krille. Nej, Krille. Oj! Krille! Krille, det var... Ja, det var optimistiskt. Håller med. Vad har vi nummer 2? Han gör ju saker, men han står inte i laguppställningen han heller. Ja, nej, det ska ju förklaras att vi har fått våra papper har flygit iväg kanske, eller antingen ja, inte fått rätt. Nej, det är en svår uppgift. Svår uppgift, men vi tar oss an den. Vi gör det bästa av situationen här, precis som spelarna. Det är ju, vi ska väl säga det, att vi har ju redan avverkat 23 minuter. Det går kul, det går fort. Oj! Och de tar bollen av varandra! Klemming! Vilket genombrott! Det är Klemming! Ja, Berglund! Berglund, vilket spel! Berglund. Nu har han fått hybris. Nu har han fått hybris. Titta på Berglund. Berglund, fortsätt! Fortsätt, Berglund! Nej. Vilken långboll av Berglund. Ja, det är kanon. Det står förbi Vanja. Det går förbi Vanja. Här kommer de inte 3-1 läge ute på kanten. Vad kan det bli utav det här, Monne? Oj! Akta nu! Ja, han har fått tag i den där. Det var riktigt intressant. Han börjar bli varm i händerna. Ja, verkligen. Det var Nino som kom farande där från ingenstans och spelade in bollen. Nummer 9. Yes, Nino gjorde det. Har vi Hassan som spelar ner till höger. Och Hissi som kommer 100 fart. Ja, såg du? Han tog emot bollen med en gest och slog. Ja, det visar på mycket självförtroende. Kanske lite för mycket, såg vi sen. Ja, Castell kom igen där och tog bollen fint. Ja, Castell har en fin grundteknik och bra, är rätt brytningssäker måste jag säga. Så det är imponerande. Men där kommer Sam the Man fram. Apropå att Sam kliver fram bra. Precis, Sam the Man. Och så var det en spark igen då. Det är Hissi som försökte. Hissi vill väldigt mycket. Nu har han lite ont där. Jag ser det, han haltar lite Hissi. Han står i offside-position. Vi kan inte ha Hissi där nere. Han är kanske en av de som inte kan offside-ledning som du var inne på. Ja, jag håller med dig. Hissi står helt fel. Ja, han står helt fel. Han skriker efter bollen. Han stod i förra gången framför målvakten också. Han har inte riktigt... Det finns mycket att göra för Hedvig. Där kommer på bild också. Ja, jag ser Hissi där. Han står där nere som jag vet, pojkarna, sjumanna, femmanna eller vad de spelar. De står framför motståndaren. Där står Hissi. Det är väldigt lätt att hitta Hissi. Ja, jag håller med dig. Ja, nu är han där. Titta, nu är han arg också. Titta, nu är de arga på varandra. Ja, det är irritation på plan här mellan alla. De vill ha mer boll, Hissi. Hissi som vill ha bollen offside. Och ber honom kolla. Alltså, jag var inte offside, sa han. Jo, säger domaren. Det var nog det, sa han. Absolut. Ja. Nilla Fischer ser dock lite bekymrad ut, tycker jag. Ja, det förstår jag. Som gammal försvarschef själv så tror jag säkert hon är väldigt nöjd med försvarsspelet. Men med Hissis anfallsspel där, han är ju farlig, va? Det är han ju, men positioneringen är inte där. Nej, det blir lite svårt. Åh, vilken... Dasha glider fram här. Oliver Castells. Pimpin Tai redan i kvar som kommer och ner och vilken nytta, för här kommer det. Titta! Tredje gången gilt kanske. Se, så han spurtar. Och så skjuter han. Nej, han skjuter aldrig. Han försökte ta med vänsterfoten. Och han är Josef. Han var fint försök i alla fall, tycker jag. Och Josef. Ja, sen så missar han bollen till slut. Ja, det är ingen fel på Josefs vilja. Det kan vi inte ta ifrån honom. Vad är det som saknas då? Kanske lite koordination ibland. Ja, koordination, ja. Ja, han vill ju väldigt mycket och han kan säkert väldigt mycket rent teoretiskt, men han får liksom inte ut det ännu, ska vi säga. Håller med dig. Det är en jämn match, måste jag säga hittills, Niklas. 26 minuter in här, 1-1. Tycker det har varit lite bländande åt bägge hållen här. Det är kul riktigt... att vi har en jämn match. Faktiskt. Riktigt kul att vi har en jämn match. Syrran Nicole går av där och nu kommer brorsan in. Brorsan bytte med syrran. Det var roligt. Det
Vad hade vi? Vilka nummer är det då? Och Castell. Castell. Han. Som en Castell. Ja, bra. Du ser Niklas. Castell, Castell, Cantarell. Delar ut en smäll. Det är frispark vitt. Ja, vad har vi syrran och brorsan nu då? De är, vad ja, är de någonstans? Lag vit har vi då, ja, lägger där. Där har vi dem. Nummer 13 är då syrran. 8, ja. 13 och 8, ja. Oh. De har bytt med varandra nu. Ja. Kaptenen som håller på att ta intervjuer mitt i matchen. Va? Jinjompa som tar intervjuer mitt i matchen. Ja, du, han berättar om den här långpassningen i första halvlek. Oj, Hissi som ramlar. Straffspark. Hissi jätte... Hissi, titta igen. Titta vad han är, Hissi. Han tittar långt efter förskoleläraren, det vill säga domaren. Oj, titta om blickar kunde. Titta, nu går han. Nu står han där nere. Titta, Hissi. Vi måste ha ett extra öga på Hissi. Samtidigt som svarta långa. Och hon springer för Mintic allt. Som kommer där emellan och tar bollen. Hon springer för allt vad tygen håller här nere. Jasmine Darban. Som gillar att läsa böcker förresten. Hon har ju mycket böcker på TikTok. Mm. Gillar bok, musik och allt annat. Står det på filen. Så gör det. Hon gillar att spela vänsterytter också, verkar det som. Filip Ellas som är snabbt ute. Ja, en polis offside. Rycker in i rätt läge där. Ja, det är offside. Inte mycket att snacka om på nummer 4. Vinkar hon till publik. Oj, Krille, vilken touch! Krille, TikTok, Krille, TikTok, Krille! Krille skjuter, skjuter! Oh, nej, Berglund klarar! Returen nu! Åh, vilken skall! I ribban har ni sett på maken! Berglund! Han pratar med oss, Berglund, här. Han har på viftar och viftar. Oj, det är ju så att stolparna och ribban är en målvakts bästa vänner. Det sa redan den gamle honken på 1960-talet. Och Berglund, han får ju erfara att det är en sanning. Och nu kommer Hehe här på kontringen. Vi har öppnat upp sig så här. Hehe! Vad är det? Sami offside! Sami offside! Sami offside! Sami gör mål! Nej! I stolpen! I ja, det är mål! Sam gör mål. Se så glad han är. Ja, han springer mot publiken. Bollkallarna är glada. Oj, oj. Fansen ramlar ner för läktaren. Sam satte på sig glasögonen och då hittade han målet. Det var bara det som fattades. Var det offside? Det var en offside. Men det är ett snyggt mål. Först skjuta på stolpen, få tillbaka den och placera in den. Ja. Sam som säger mentalitet, lugn nu, vi är kvar i matchen. Ja, det är... Titta här. Hissi. Det är Hissi. Titta på Sam. Visst har han satt på sig glasögonen där? Ja, jag tror också det. Han tar på sig och tar av sig glasögonen. När han närmar sig målet tar han på sig glasögonen. Och han gör en Cristiano här igen också. Syn. Ja, han också. Ja, det är kul för Sam som ju älskar sin fotboll, det vet ju alla. Då är det 2-1 till det vita laget. Absolut, det var härligt att se. Och lite jobbigt och kan man säga. Men nu är det halvlek. Nu är det halvtid. Det domaren blåser av. Vi tar och sträcker på oss lite, tar lite att dricka. Sam är het nu. Sam är het, han ber om mentalitet. Hade han glasögon när matchen började? Nej, jag tror att han tog på sig dem. Och det kan ha varit det som gjorde att han gjorde mål. Han hittade målet. Han hittade målet då äntligen. Han var lite vilsen innan. Men det kan vara sådana små detaljer. Som att använda glasögon när man är i friläge. Och han har ju lärt sig det nu. Vad tycker du om halvleken hittills då, Niklas? Jag tycker att halvlek började lite försiktigt. Ställningskrig, lagen kände på varandra. Men allt eftersom då, som det brukar, så har det öppnat upp sig. Och vi har ju några profiler. Jag menar, våran offside-springande. Ja, Hissi har ju varit het. Han har ju varit konstant på rulle. Ja. Men lite för mycket på rulle, kanske. Jag tror att Hissi skulle ha vunnit, alltså blivit bästa målskytt i matchen, om det inte varit för offside-regeln. Ja, jag håller med dig. Men det är inte för sent. Någon tränare får säga till Hissi Hallik här att man måste stå vid rätt sida. Ja, men jag tror inte Hissi kommer lyssna. Nej. Han verkar inte vara den typen som han... Han vill köra sitt eget race, Hissi, och det kanske är det som är hans styrka. Jag håller med dig. Och något som varit intressant också, det är ju Krille ändå, som jag tycker är TikTok-Krille, som är väldigt aktiv där i... Ja, men han försvinner ur matcherna lite grann. Att han, det kommer någonting vackert. Och sen har vi ju också Josef. Josef som har haft
tre toppenlägen. Ja, och inte alls fått till. En gång sköt han med knapp styrfart bra Berglund räddning där. Den andra gången sköt han högt över. Och tredje gången försökte han glidtackla bollen in i mål. Och han var ju så frustrerad så han hade dessutom fått gult kort. Nej, men han saknade koordination och kyla i rätt läge. Ja. Vi hoppas att han tar med sig det till andra halvlek. Ja, nu gäller det ju verkligen här att vi kommer ju få, vi kommer skilja agnarna från vetet här när det gäller det fysiska statusen. För att det börjar bli jobbigt nu. Jag håller med, men det som imponerar på mig hittills är att det bara är tre mål. 2-1 efter 30 minuter. Jag hade kunnat säga innan matchen att det skulle stå 5-1 just nu. Ja. Så att, det är imponerande att det inte varit så många mål. Nej, vi har en intervjureporter som heter Anders. Han springer febrilt där nere. Jag vet inte vem han ska få tag i, om det är Hissi eller om det är Oliver Castell. Eller om det är Josef eller Dr. Tracy blir det inte i alla fall, för hon är inte här. Det gör oss besvikna. Jag gör oss besvikna. Vi hade ju pratat om Dr. Tracy innan här. Så kom hon inte och står i laguppställningen. Mm. Och, ja. Men annars så tycker jag att det vita laget... Ja, Sam är, måste snacka om hans slutande matchen. Sam här. Vilken energi han fick till. Han tar på sig glasögonen och gör mål. Vi tar och tittar på höjdpunkter. Vänder vi oss om här, Tim. Och så ska vi ta och titta på höjdpunkter. Det var en hel del höjdpunkter. Våran producent har fått arbeta väldigt hårt här. I Sverige där har vi. Ja, han har varit väldigt aktiv och hade en väldigt bra start på matchen i Sverige. Verkligen. I Sverige. Så länge syrran är på plan är han bra. Sen försvinner han lite. Absolut. Ja, här har vi hörnan då. Det går inte så snabbt som ni ser. Där var bollen i mål. Där kom hörnan. Handboll. Där är Hansen. Det var solklara Hansen. Ja, det är solklara. Jag studsar upp armen till här. Handen till och med. Ja, det är inte mycket att snacka om. Viktor mot Viktor är på straffen. Och vilken straff Viktor Klemming slår till med. Ja. I Sverige, bollen på handen. Och sitt här. Den där hade gått i mål på Robin Olsen också, tror jag. Absolut. Ser så glad han är. Han gick ut, Viktor Klemming som är rolig och glad. Stolpen, returen. Och så i mål. Vi har en lycklig, urlycklig, alldeles tossig Sam. Och det var en passning till sig själv lite grann där. Ja, men det, han gillar ju att passa sig själv. Det har vi sett på hans TikTok-konto. Jag följer den där killen och han kommer nog prata om det här i flera veckor framåt. Kan lova dig. Det verkar vara någon som är där nere som är lite redo på intervju, tror jag. Äntligen, Anders. Var har du varit? Varsågod. Jag är här, Niklas. Jag har varit här hela tiden. Du bara tittar inte ner åt mitt håll. Du har slutat efter att du träffade Tim, din nya kärlek. Jag står här med Hihi som har spelat första 30 minuterna. Vad säger de första halvleken? Jag säger bra insats av våra spelare. Jag tycker att straffen, aldrig straff. Studsar på min fot först, sen handen. Ja, i mina ögon är aldrig straff. Ja, för visst är det regler så att om den tar på dig först och sen handen, då ska det ju nossalas. Har vi inte VAR här eller? Är det Niklas? Niklas, vad händer? Ja, men vad säger du om matchen i sin helhet då? Ni leder ju faktiskt. Vi har övertaget, vi kommer vinna matchen. Ja. Andra halvlek, hur kommer det se ut? Syran kom in i mål. Stort tack, lycka till nu. Ja, vi har Hassan med oss här också. Hassan lite snabbt då innan andra halvlek drar igång. Hassan, vad är dina tankar för det första halvleken? Vi behöver fokusera på avslut. Det känns som ni har hittat lägena, men det har inte riktigt liksom hittat in. Avsluten finns inte. Ja. Lägena finns. Hihi tyckte att straffen inte var straff. Vad säger du? Skitsnack. Vad ska ni göra i andra halvlek för att vända det här och vinna det viktiga matchen? Vi ska jobba mer som en enhet tillsammans. Och hur gör man det lite mer ordagrant? Tiki-taka. Lysande. Stort tack. Lycka till nu. Är det tillbaka till oss, tror jag, kanske? Då är vi tillbaka för den andra halvleken. Tack, Anders, för din insats. Nu hörde vi intervjun också. Det var lysande bra. Håller minst lika hög klass som matchen. Jag ser där borta, det är några publikfans. Ja, vi är glada att det har varit väldigt trevligt på Läktarplats. Det har inte varit några bengaler eller Nej. Något otrevligt, utan publiken verkligen stöttat laget på ett fint sätt. Och jag har ju hört också innan den här matchen att det är lite, de har velat inte ha för mycket publik på grund av säkerhetsrisker. Ja. Så de har inte följt ut hela stadion, Nej. Vilket vi naturligtvis hade gjort. Nej, det hade, annars hade vi kunnat sälja ut den här matchen flera gånger om, sägs det. Mycket, mycket bra. Vad har du för bra minne med stadion då? Jag fick den frågan tidigare. Jag hade ju, för alla djurgårdare kan jag ju säga,
ynnesten att i många år få kommentera allsvenskan, och när Djurgården var som allra vassast. Kanske då under, ja, de vann ju under Sören Åkerby och Soran Lucic, två guld i början av det här 00-talet. Även så vann de ju lite senare. Så jag har ju sett många bra Djurgårdsmatcher här på stadion. Jag kommer ihåg en match där Pademo Toray, målvakten, kom upp och skapade oreda. Ja. Så att där det finns många minnen. Det här är ju en arena som jag borde ha haft AIK Djurgården som hemmaplan, och det har varit många många häftiga matcher på. Nu börjar andra halvlek, men just det, vi har en halvlek också. Det får inte, jag börjar tänka på Djurgårdens gamla matcher. Här kommer TikTok Krille som Klemming. Han mot bra och Henning. Oj, vilken riktning. Han är offside. Krille! Ja, Taibinho. TikTok Krille jättar på domaren, titta. Är bra Taibinho. Mycket bra domaren. Domaren som alltså så han är förskollärare också. Du har sagt det? Ja, exakt. Jag har sagt det. Det jag tror vi har sagt det några gånger nu. Kanske 15 gånger. 15 gånger, men det är bra att alla det hemma. Det är bra att veta, om du inte varit med oss hela tiden ska du veta att domaren är förskollärare i vardags. Och han TikTokar också. Olympiadagen. Ja, Olympiadagen. Det är imorgon. Och det är också mind.se som är med i det här samarbetet. 100%. Så att det är välgörenhet och välgörande på alla sätt och vis. Sam mot Dasha. Sam tar sig ner. Sam splätt inåt bakåt. Hissy! Oj, oj, oj. Hissy som för en gång skulle inte vara offside. Då blev han så häpen så han inte får till avslutet. Nej, men inte sant, Hissy. Nej, titta Hissy. Han är frustrerad nu, Hissy. Vart är han? Han är skadad. Titta, han haltar lite här. Titta på Hissy. Aj, aj, aj. Oj, det kan ofta bli så när man har missat en chans att det var skulle på att det var, hade jag inte varit skadad så jag gjort mål. Nu kommer Hihi här mot Dasha. Hihi farande. Hihi Sverige. Sam. Oj. Ja, det var ju tjusig höger yttersida, men det var ju inte speciellt hård om man säger så. Tror du Hedvig kan prata lite med Filip Hellas om de där räddningarna och inte lägga ut den bara? Returkontrollen tror jag hon har verkligen tagit honom i örat när det gäller. För att han har sett lite bättre ut i den andra halvleken. Oj, oj, oj. Bollen slinker precis förbi Sam. Han har skadat sig Sam nu. Aj, aj, aj. Oj, ja, men det gör jag. Nu ska han ha hjälp här, vet du. Han haltar, men det verkar vara okej. Dasha är snäll där och kollar till. Om inte förr, så nu saknar vi Dr. Tracy. Ja, här kommer Sam! Han! Sam! Ramona! Nej, men, och det var inte Hissy där! Vad Hissy... Åh, han skadade sig. Det var ett svårt nummer, vi måste säga. Det var väldigt tjusigt av Sam Kabovan. Såg du? Va? Nej, vad synd alltså. Det var ju sånt läge för Hissy. Hissy har två lägen i rad och han vill ju så gärna göra mål. Men han får inte dit den, Niklas. Han börjar misströsta, det syns på kräftspråket. Krille! Krille, TikTok-krille. Fördes i domen. Jag har fått ett tag i bollen. Oj, Ginger-jompa. Ginger-jompa, ja. Det är alltså han från Drottninggatan ni ser. Och det är Drottninggatan-duell där. Oj, titta på Johnny Lind. Krille mot Jompa. Drottninggatan, finest. Johnny Lind ut vänster. Nej, han fortsätter ut i längdhoppsgropen. Vad ska han där att göra? Med tics. Han TikTokar om allt möjligt. Titta. Han är förvirrad. Felsport. Oj, det är mycket som pågår här på stadion i olympiadagarna, så att det är både löpning och längdhopp och tennis och basket och jag vet inte vad, alla möjliga sporter som presenteras. Vilken genomskärare! Åh, vad synd! Det är Viktor Klemming som försöker hitta fram med den. Sam här, Sam och Hihi. Fint samspel. Hitta till Sam the Man. Sam till Sam. Det är många Sam på plan här. Ja, det är sant. Här. Åh, det är ett halvt upp. Sam! Är det tur igen? Sam! Mimtix! Sam! Var är du? Det är lika bra att säga Sam, för alla heter Sam. Jag håller med dig. Det finns många Sam alltså. Det är minst fyra stycken. Vi har också juridiksam som är bänken här. Ja, det är konstigt att alla heter Samma. Ja, Krille mot Jompa. Kapitel 2. Ja, Krille, han smyger lite där. Oj, vilken duell. Vad stark han är i närkampen.
Kirin som imponerar med sin fart, tycker jag. Han gör det väldigt bra. Oj! Nu är det fysiskt spel, det vill jag lova. Såg du? Kastades in i det fysiska tacklingen där. Mycket bra. Det är nummer 16 i det svarta laget. Det är Vanja Engström som är ju en rolig tjej faktiskt. Och dessutom spelar hon fysiskt på fotbollsplanen. Vanja som gör så mycket bra på TikTok. Ja, TikTok till vill byta. Ja, nej, du vet, han har inte lungorna för 60 minuter. Ja, det måste han jobba på lite grann. Fysiska konditionen. Han har ju egentligen allting, men ska han bara spela hälften av matcherna så... Ja, men det räcker inte att göra TikTok när du är hemma. Det gäller att springa lite ut också. Titta på, såg du. Vad rutinerat gjort av Pellas. Han släppte ut den bollen. Klass. Han kanske tycker det är bättre med insparken och börja med bollen i händerna. Jag håller med dig. Oliver Castell, nummer 10 som mittback. Har du sett det någon gång innan? En nummer 10 som mittback. Det brukar ju vara lite sällsynt. Nej, det är inte så ofta. Men det är ingen ordning nu för tiden. Här kommer han igen. Är det Hissi? Nej. Det är Nino. Ja, det var det. Det var Nino nummer 9. Oj, MFP. Se. Titta. Oj! Titta! Se! Är det där? Har ni sett på maken? Det är Josef. Fan, ni heter då. Josef kommer igen! Jag ser en likhet mellan Hissi och Josef. Det är mycket vilja, men det kommer inte dit, Niklas. Ja, det finns mycket fantasi, det är kreativitet. Kanske inte alltid så effektivt. Oj då, det där sånt kan hända. Det är Daria Garipova som spelar bollen lite snett. Oj, nu står han där. Sam som heter Hihi. Hihi Sverige. Hihi Sverige. Hihi. Inåt, Hihi som dribblar Oliver. Nej, Oliver, vilken täckning. Och Vanja Oliver. Som pressar. Vanja köttar på här. Oliver spelar, eller Hihi Sverige spelar bollen vidare. Oj, Nino. Nino. Sam. Oj, det hade inte varit bra för Sam egentligen. Hade han gjort det här målet, då tror jag att Nilla Fisch hade fått byta ut honom, för han hade fått glädjefnatt och svimma. För ni ser, skulle ha två mål på stadion för Sam. Det hade varit för mycket. Det hade varit för bra för att vara sant. För bra för att vara sant. Jag håller helt och hållet. Ni ser, och besvikelsen efteråt när han inte fick in bollen. Men jag måste säga att han är bättre med glasögon. Nej, jag håller med. Han är mer pigg då. Oj! Oj. Han är mer aktiv. Och nu missar Dasha bollen här. Nu kommer Zorba. Zorba. Zorba! Det är fortfarande bara 2-1. Så att den här matchen lever i allra högsta grad. Oliver Castell som... Det är mycket långbollsspel, Niklas. Ja. Men vi har ju där... Nej, det är Josef. Josef det som försöker. Av jag också. Nej, det är inte alls. Det var Mitanja där framme. Ja. De är ganska lika. Ja, det är många som är lika. Antingen spelar han Josef eller så spelar han Mitanja. Sam som hittar Hihi! Oj, Hihi Sverige! Nej! Oj, tunneln! Oj! Så kommer målvakten Filip Pelas tillbaka. Konstapel Pelas spelar bollen till hörna. Nej, jag håller. Det där var någonting nytt. Han släppte bollen, som du säger. Filip Pelas, han gillar att släppa bollen mellan benen. Han gjorde det här igen. Ja. Kolla här, han får bollen. Här kommer Hihi ett jättebra läge. Han ska såklart avsluta. Men han träffar inte riktigt bollen. Och då släpper han under benen. Att se Sam och Hihi Sverige samarbeta. Det är som att se Son och Harry Kane när de var som bäst i Totta. De hittar varandra konstant. Ja, de kan väcka dem i sömnen. Så hittar de varandra. Men det är ju en fantastisk målvaktstyp alltså. Kraftfull, pondus. Och fånga bollen gör han också ibland. Han är gjord för det här. Ja. Oj, och snabbt ut med bollen. Nu kommer Krille här. Krille är trött. Krille är trött. Nej, det är synd det här med TikTok-Krille. Att han inte riktigt orkar. För han är ju så snabb. Dasha! Missa bollen, Dasha! Det var lurig. Här kommer Hihi Sverige. Kan han utnyttja det den här gången? Hihi Sverige avancerar och skjuter. Nej, det är bra räddning! Han är väldigt bra. Oj, Dasha missar igen. Hon får inte ta på bollen, Dasha, idag. Så vänder spelet åt andra hållet. Du är offside, hörru! Han är offside igen. Han är offside igen. Han skjuter publiken nästan här. Ja, det är Josef är offside alltså, men domaren vågar inte blåsa. Han är rädd för Josef. Han var 2 meter offside igen.
Josip och Hissi, de ska gå på en lektion med mig efter, kan säga. Vad ja, är offside, Niklas? Det är ju olympiadagarna och även när det finns ju fotboll på det olympiska programmet. Du kanske får skicka hit någon från förbundet och gå igenom reglerna. Klemming! Och Klemming! Jompa, oj, vilken tackling! Vilken Drottninggatans store man står i vägen för den också. Det. Nino! Jag måste alltså, säga att försvarsspelet är bra i svart. Så här långt i alla fall. Hihi Sverige som har bollen väldigt mycket. Så har vi nummer 4 i det svarta laget som vi har pratat lite om tidigare. Ja, exakt. Det är Mitanya. Nummer 14 i vit här. Det är så mycket som Jossan här. Jossan som verkligen visar prov på att gå in i skinn. Jossan Jonsson, ja. Ja, ja. Elitidrottare, ja, som hon springer väldigt mycket. Hon springer. Nu kommer Hihi, han springer också väldigt mycket. Oliver. Oj, Oliver klar. Baklingen skulle byta av Oliver för publikens skull efter brytning. Det är en sån här fantastiskt, akrobatik. Det har han lärt sig genom storbordet. Nu är kill offside. Men nu går bollen. Ja. Nej, det är Josef. Ja, Josef också offside. Det är inte den enda. Det vet vi ju att han är. Han bor offside. Vi får se. Om han inte är offside så säger vi det. Ja. Nej, det är intressant. Vi har varit med om... Titta, han är jättearg. Ja, det är som Hissi. De förstår inte varför de är offside. Det är domarens fel. Ja, det är klart. Har vi sagt att domaren är förskollärare? Oj! Det är mål! Jompa! Det är årets mål! Wow! På stadion! Wow! Har ni sett på baken? Nej, men titta! Vilket mål! Vilket mål! Han gör det från mittlinjen! John Hedin från Drottninggatan ända ner i mål. Det var det värsta. Jag hade inte sett något liknande. Och polisen i målet, Filip Pelas, tror inte att det är sant. John Hedin! Wow! John Hedin! Anders, du måste intervjua John Hedin. Vad du än gör, gör det nu. Det var det värsta. Gör det medan han är glad. John Hedin, vilket mål. Jag tror inte John Hedin kommer sova när han tittar på det. Vad är det? Det är en direkt frispark långt bort. Alltså, jag har inte sett något liknande sen David Beckham gjorde det. Jag tror det var mot Crystal Palace i Premier League för 20 plus år sedan. Ja, det var 90-talet. Det här var ju helt enormt. Wow. Var det här, nej, det där är otroligt alltså. Ja, oj, Oliver missar bollen! Oj, men nu kommer han nu. Filip, Krille måste vara där. Ja, där är Jompa. Ginger Jompa håller på att steppa upp och bli man of the match. Ja, verkligen. Nu är han inne i zonen som det så populärt heter. Han är i trans. Det kommer inte passera honom en enda gång idag. Nu pratar han dessutom med Josef om hur det är att göra. Oj, det här vad målet. Snyggt. Ja, men titta på Edith. Nej, titta. Nicolin alltså. Hon är verkligen duktig, Nicolin. Nicolin har det där. Nicolin. Nej, domaren. Ja, domaren dör med frispark. Oj. Det är gult kort. Kort i Jompa som ska lugna ner sig efter det långskottet. John Hedin är inte riktigt. Kramar han henne också? Fan, försiktig. Oj! Så är han nere i gräset, John Hedin. Och Lindahl, Hedvig Lindahl där vid sidan. Titta, det är skallig. Han skallar honom. Det såg inte domaren. Det var ingen allvarlig skallning, men Wonderboy var där och puttade lite grann. Lindahl står inne på planen. Hon är upprörd. Hedvig Lindahl inne på planen. Vad är fjärdedomaren? Det här, nu är det mycket känslor. Mycket känslor här. Och det är viktigt i 3-1. Det här är fasta situationer. Här ligger hon ner. Och så Krille tar den här. Då kramas de här. Krille tar den här frisparken då. Ja, han har inte riktigt kraften än. Han behöver vila lite till. John Hedin tog undan bollen. Här kommer Krille igen. Krille! Oj. Jag tar tillbaka allt jag sa. Han orkade förbjäga det där skottet. Nej, det där långskottmålet kommer jag minnas länge, Niklas. Det var någonting utöver det vanliga, kan jag säga. Det här var helt enormt. Och vi har fått se självmål. Vi har fått se mål från... bakom mittplan. Ja, som Beckham-position. Och vi har fått se Sam göra mål. Hissi och Josef som bussar. Och Klämning har gjort ett mål också, ska vi inte glömma. Det är han som har gjort det enda målet för svarta laget. Oj! Nej, det är Klemming igen som håller sig framme. Klemming. Svartlaget som måste skapa någonting nu. Klemming verkar lite upprörd. Oliver Castell, Krille. De är frustrerade över vita lagets prestation. Ja, det är drygt en kvart kvar. Titta på Klemming, det är påpassligt. Oliver Castell, vilken dribbling. Jag tittar på reprisen här under tiden som tittarna ser.
samtidigt som då Castell höll på mittplan, men det blev ingenting utav det. Castell igen. TikTok-krille. Ja, det är fin liten nätdragning. Han lurar Pimpim Thai. Är det Pimpim Nam? Och det är från Thailand, sa du, va? Ja. Oj! Nu då! Nu då! Nej, men... Josef offside igen! Nej, det är inte, det är inte sant. Han tror att... Han bor offside. Ja, det är inte möjligt. Han förstår inte, fortfarande inte vad det blomman blåser för. Jag har inte ruffat, säger han. Nej, du är offside. Nej, jag har inte... Titta! Ja, men det... Han är upprörd. Han är upprörd man just nu. Ja. Här, Hissi. Nu är Hissi tillbaka på plan här. Med full rulle. Hissi. Mudasha. Hissi. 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 Det är verkligen elegant gjort av Hissi. Vi har inte sett mycket av Hissi hittills i den andra, andra halvleken. Nästan ingenting. Men här är han ut på en liten strapphats. Bra. Jag är mycket imponerad Nicolin. Utav Nicolin. Ja, men hon har sån grundteknik. Åh, Krille! TikTok-Krille, men nu är han trött. Nu är TikTok-Krille trött. Han får iväg ett bra skott ändå. Det har svårt att... Antingen så blir det ingen fart alls i bollen, eller så far den ut på Valhalla vägen. Det är liksom ingenting mitt emellan för TikTok-Krille. Nej, men jag håller med dig. Det är antingen eller. Ja. Men han vill mycket. Han vill mycket och han visar prov på snabbhet. Men inte ens Hedin är med här. Nej, Hedin, och det är lite roligt. De bägge gör ju intervjuer på Drottninggatan. Ja, båda är på Drottninggatan. Så det är lite Drottninggatan-duell här, som vi får se. Just nu får vi se att Hedin är kungen av Drottninggatan. Nu kan vi få en intervju med Hedin. Hedin ska byta. Och då, vad händer då? När Hedin bryter, ja, då kommer hon. Nicolin! Oj, vad synd. Det är Nicolin som är den som skapar det mesta framåt just nu. Titta här, har du sett det som var bollen? Det är Josef. Oj! Domaren! Han friar den domaren. Nu är Josef arg här, kan jag säga. Nu är Josef, han har gult kort. Han tycker att han har blivit misshandlad. Kommer han få gult för filmning, Josef? Nej, det är bollbyte. Får komma hit nu, Jinny Jompa, som kommer upp till oss. Det är dags för en live-intervju. Han kommer upp till oss, tror jag. Gör han det? Ja, han gör det. John Edin, kom här. Vi lägger matchen åt sidan ett tag. Kom upp här. Han är helt svettig också. Ja. Kom mellan oss här, kom. John Edin. Jag har inte sett något liknande sedan David Beckham på 90-talet. Vad hände? Jag vet inte. Det var ingen som ville springa, så jag kom på mål bara. Såg du att målvakten var långt? Ja. Jag skulle inte skjuta. Jag såg också hur glad du blir. Vad är det finaste målet du någonsin har gjort? Topp 3 i alla fall. Det är ju på Stockholms stadion. Det är Olympiastadion. Det måste vara etta, Jompa. TV-sändning, TikTok-sändning. Och du gör mål. Vad var det? Hur många meter var det egentligen? Var det 10 meter på egen plan, Alva, va? Nej, det var ett standing. Kan du beskriva känslorna? Vi trodde den där jag gick över först. Ja. Sen när alla började springa på mig så var det okej, den gick in. Ja. Så... Ja, det känns bra. Ja, jag sen blev det utbytt då utan lilla Fischer, för du höll på att svimma av glädje fnatt. Ja, och håll. Och dålig kondis. Ja. Och resten av problem man har. Ja. Ja, men det är underbart att få se det här målet. Vi blev så glada. Ja, fantastiskt. Det behövs lite hjälp till mitt försvaret kanske. Ja, det är, lycka till nu. Lycka till, tack. Gå ner. Lycka till nu, Jompa. Nej, det är verkligen, det där var någonting utöver det vanliga. Vilken kille som kommer upp till kommentatorerna också när han har gjort mål. Alltså det där är ju något man vill se mer av. Det är inte varje dag. Ja, då hoppas det är publikmatch, kan jag tänka mig. Nicolin. Ja. Ja, det, nu kommer hon. Jag är så imponerad. Nicolin hon är steket. Steket, hon är ju lysande. Hon passar bollar. Men vad ska vi säga, Berglund? Klemming som gör en tvåfotstackling på vår målvakt här. Ja, Klemming får gulkort. Ja, den var inte trevlig. Han är frustrerad. Han har gjort det. Han har missat öppet mål. Han känner att det är han som ska göra det. Han får liksom inte till det hela. Du säger hej till mina fans där borta. Ja, det är mina fans där borta. Oj, vad de skriker. De skriker efter dig, Nicke. Det är det. Mina fans är lite äldre. Nej, inte så länge till, Niklas. Efter den här sändningen kan jag garantera dig att det är ännu mer yngre. Nu är TikTok till det. Castell. Och Sam, ja. Oj, Sam, Oj, hi. Sam fortsätter fram. Det måste komma nu, bollen i. Men det gör den inte. Han, vi gör det själv. Två stycken offside. Men det var lite, det var sen leverans. Sen? Ja, herregud, den stod ju
förra veckans Dagens Nyheter. Han skulle ha kommit mycket tidigare med den där bollen. Jag förstår inte hur som är så duktig och ändå inte förstod att han skulle passa bollen i tid. Ja, men jag håller med dig. Och det lilla nu orosmomentet här, det är 11 minuter kvar nu, Niklas. Lag svart måste få in två baller här snabbt om man ska vända det här. Vi får se om det går, hur det går nu då. Det är nummer 15, där är Garipova som spelar upp det till Castell. Men det är svårt att... Castell tar tillbaka den. Det är inte lätt att passera honom. Det var Sam Kabovan. Skulle vara kul att få närvid på den killen, för han har ju en stilig mustasch. Ja, han har det. Han har här det. Är han bollen igen. Oj! Och så kommer Sam. Sam. Dasha missar attacken. Sam. In i gruppen. Sam, kom upp därifrån. Så ja. Han har gjort ett mål idag, Sam. Han är nöjd med det förstås. Var det en grupp där? Har det varit en grupp där varje gång i alla år? Alltså? Jag menar, när Djurgården körde, var det en... Alltså... Ja, det här är ju en friidrottsarena i grund och botten. Så att det har alltid funnits. Åh, vad de vinkar till dig. Oj. Sitter de och tittar på dig på TikTok nu alltså? Ja, det är kanske. Man får se lite grann. Ja, nu är det full fart. Nu måste vi titta när han får fram här nu. Det här. Krille! Krille! TikTok-Krille! TikTok. Det här med vilken touch! Han får bollen för långt ifrån sig. Att det var ju så bra hela vägen. Sånt läge han fick. Ja, det var bra. De tog bra fart där inledningsvis också. Det var Mitanja som satte upp bollen. Nej, det är så synd. För den där bollen kom ju verkligen bra. Och sen så får Krille lite för mycket energi och petar det för långt fram. Tjusiga dragningar. Vad är det som händer här? Nicolin, vi har den framför sig där. Ge bollen till Nicolin nu. För hon är stekhet och hon är i form. Och hon orkar ju också. Det är ju en riktig sån här Bobetti-coach. Nej, jag måste snacka med henne efter matchen. För jag måste säga dig. Hon har den som har absolut mest imponerat på mig. Grundteknikmässigt. Passningar. Ja, springer inte offside i skillnad från sina forwardskollegor. Jag tror att Fischer och Lindahl kan lägga ett gott ord här i landslaget. Ja. Det tror jag. Fischer är glad. Håll igen med tre. Oh, nej. Ut med det, ser jag. Han ville byta Hassan. Nej, sa Nilla Fischer. Du ska spela. Ser du inte? Ja, jag ser. Titta här då! Det är jätterädd. Jag Berglund som har växt ut till ett spöke i målet för det svarta laget. Nicolin! Kläm in! Här från nära håll. Nej, inte ens Berglund står emot. Det är reducerat. Och det är Viktor Klemming som gör sitt andra i matchen. Ja, nu är det match igen, Niklas. Det är game on, som vi brukar säga. Och det är Klemming som gör det andra målet också. Vad är klockan? 52 minuten skriver vi. Ja, det gör vi. 3-2 här. Och vi har Berglund här som är irriterad på sin backlinje. Ja, det förstår jag. Vart är ni någonstans? Han gör den ena räddningen efter den andra. Och sen finns det ingen som hjälper honom att tunna returerna. Se här. Titta här. Här kommer han ut i kanonräddning. Ja, det är kanonräddning. Jag håller verkligen med dig. Men det där Nicolin igen. Hon glänser och glänser. Dribblar 1, 2, 3. Ja, det är Nicolin. Vi skriver upp en ny assist där. Det är fantastiskt. Hon kan vinna... Man of the match. Absolut. Ja, jag är inte man of the match. Just det. Förlåt. Woman of the match. Ja, exakt. Ja, den bästa spelaren tar vi bara. Så slipper vi det bekymret. Exakt. Ja. Och Castell här med fin teknik. Ja, Castell känner nog att han kan vara skillnad. Men Castell börjar bli lite trött, ser du det? Oj! Han är fri från halva. Oj! Det är friläggsutvisning. Friläggsutvisning! Det är rätt kort på polisen. Polisen blir utvisad. Rött kort! Polisen blir utvisad, mina damer och herrar. Filip Pelas åker ut i den 53:e minuten. Det är rött kort. Du sa det, Niklas. Det skulle bli ett rött kort i den här matchen. Och klart det blir det. Ja, och det är en polis som åker ut. Det är man inte förvånad. Taibinho kommer få lite problem efter den här matchen. Efter nu går han in och ställer sig i målet. Den väljer Mitanja. Han är från Skåne förresten. Jaha. Ja, jag tror det. Var du som sa det i alla fall. Men vi tar det med reservation. Vi tar det. Det här ser vi det röda kortet som... Det är Sam här. Och vem ställer sig i mål? Förskoleläraren visar ut polisen. Det är inte det. Vilken match! Nej, det är mycket som jag har sett. Och det står 3-2 nu här. Och kommer Sam göra 4-2? De har bytt målvakt. Det är vår broder från MFB som ställer sig i mål. Ja, det är Mitanja. Var inte det? Nej, det är MFB. Det är då i lag... De har bytt målvakt. Vilket nummer som ställer sig? Det är... Det är nog antingen Josef eller Musti. Det är Musti, tror jag. Ja, vi
De är alla är lätt lika varandra. Men här... Ja, det, nu kommer då Sam. Det är Sam, Sam Habovan som ska försöka göra det. Dramatik. Med höger foten. Ja, oh! Nej! Det är stenkört. Ja, det är inne. Ja. Oj, rakt upp där. Ja, det är... Där var det tar vara straff alltså. Det är Mitanja som står i målet. Jaha, det är det. Ja. Det är Mitanja, nummer fyra, om det stämmer. Det stämmer inte det heller. Jaha, vi har fått information här lite grann. Nicolin, hon har spelat ungdomslandskamper för Sverige. Ja, det förstår jag. Det, ja, det ser man direkt. Det här alltså. Här ah, vilken här teknik, ja. Vilken grej. Ja, nu har vi 4-2. Det var ju för matchens skull. Vi har alltså två stycken straffar i den här matchen. Två stycken straffmål. Det är 5 minuter kvar. Här är vi Castell. Castell! Och där kommer Dasha. Lugnt. Dasha som missar bollen. Nej, och det är jättekul. vilket högerbackspel. Och men så, det... så garvar hon lite åt de vita anfallarna. Det trodde ni va? Nu kommer Sam igen. Sam är glasögonen. Han är så inspirerad. Titta på Sam. Titta. En, två. Med Sam och hihi. Sam, Sam, hihi. Sam, hihi, ja. Det är en trio där. Sam är någon annanstans nu, vet du. Han är så lycklig efter målet. Det är ledning 4-2 på stadion. Sam vet inte riktigt. Han är... Titta, här kommer hon fara. Det är Nicolin. Oj! Hon har spelat ungdomslandskamp. Här kommer tåget. Nu kommer grillen mot den. TikTok-grillen. Nej! Nej. Jo. Nej. Jo. Jo, nej. TikTok-grillen får nöja sig med en hörna. Nej, det är Nicolin som står för allting framåt. Hon gör all offensiv i svart här. Hade jag varit Hedvig Lindahl så hade jag sagt ge bollen till Nicolin. Det är vår taktik. Hon visar prov på snabbhet. Ja, så ställer ni alla framför målet. Det var ju hon som låg bakom reduceringen till 3-2 tidigare. Men hon är ju trött också. Hon kan inte göra allting. Hon springer upp och ner på sin vänsterkant. Nej, jag håller helt och hållet med dig. Det är Krille här som ska slå ett inlägg. TikTok-Krille har skapat hörnan, eller orsakat hörnan, för han har ju bra läge. Om man ser på det hela. Här kommer då bollen och han är lite trött. Åh, titta. Nicolin överallt. Nej, det är offside. Nej, Nicolin klagar. Han måste upp. Han ser hela linjen framför sig, men titta bara på bollen. Och Nicolin passar honom faktiskt. Men du Niklas, du har kommenterat ja. Väldigt, väldigt många matcher som har vänt här sista minuterna. Vi har ju Liverpool-Barcelona här på Anfield som var en sån match. Ja. 4 minuter kvar, kan vi se en comeback? Ja, vi såg ju senast förra helgen när Arsenal-Manchester United stod 1-1. Declan Rice gjorde 2-1 i 90 plus 3. Och i 90 plus 11 gjorde Gabriel Jesus 3-1. Titta här nu. Målvakten. Puttar bort Hissi. Ja, Hissi. Undrar, hur går det för Hissi? Han är uppe på benen igen. Han ville bara försäkra sig om att det skulle bli en frispark. Ja, undrar om Hissi får ta den frisparken. Han tycker själv nog att han är kvalificerad för det. Men det verkar vara Hissi som ska ta den här. Ja, Hissi. Det här kan ju bli någonting utöver det vanliga alltså. Nu ska vi se. Tar du upp din kamera här? Ja, men det gäller att dokumentera till sporttouchen här. Ja, inte till sport nu. Jag kanske. I Sverige som stannar frispark. Vi har Dasha, Oliver och Nicolin i muren. Ja, du. Där kommer han. Ja, det är synd. Sam Kammervan. Hissi som verkar lite frustrerad. Han hade gärna velat ha den. Ja, han försöker gå och säga varför fick det. Hade jag tagit den här frisparken, då hade jag gjort på det här sättet. Säger han säkert. Det får han vara med här. Hissi rycker på vänsterkant. Ge bollet till Hissi. Hissi! Hihi! Hihi! Mål! Hihi! Hihi! Gör 5-2. Och där kommer... Ja, då kollar vi vilken celebration med syrran. Syrran och brorsan som gör en liten sko-celebration tillsammans. Det är alltid kul att se. Hihi och Nicole Esterling. De har ju sin TikTok ihop. Hihi, Sverige ökar på till 5-2. I den 5-2. Var Hissi igen. Ja, det är Hissi som ändå skapar genom att springa ut till vänster och dra isär försvaret och öppna upp då för Hihi. Oj, oj, oj. Nu är det en gasell här på plan. Förbi en. En. Förbi två. Förbi tre.
Och för nästan. Ja, den bollen går nog till inkast nästan. Nej, det blir en inspark. Han är nöjd med allting utom avslutet. Naturligtvis. Var det Hassan, va? Nummer två var det vita laget. Vem är det då? Vi är en expertkommentator. Vi kallar honom för Hassan hela matchen. Här kommer det svarta laget. En boll framåt i våran vän Klemming som har gjort två i matchen som inte riktigt... Hedin. Jobba. Hedin har vilat nu. Han var ju ute och gjorde media. Klämmer inte Nicolin. Åh, kolla på henne. Hon titta är där. Titta på Nicolin nu då. Nu gör, det är bättre jag gör det. Oj, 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 oj. Nicolin gör så att det Nicolin kanske blir någonting av det här. Nej, men hon är så duktig. Hon är så imponerande på sättet hon tar varje löpning, Niklas. Det är verkligen passionerande. Ja, hon ser ut som en fotbollsspelare ska göra. Hon rör sig som en fotbollsspelare. Fantastisk insats. Oj, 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 oj. Du har ett plus ett här och hämta bollen. Hämta bollen. Där. Jag känner att det här... Nej, lever. Det här lever, känner hon. Det är tilläggstid på Tervinio, han är förskollärare. Norpa bollen utav en lite stillastående vit spelare. Det var väl nummer 9 där, Nino, som inte riktigt var med på noterna. Hissig blir utbytt. Nej, vi sa ju det, och det var väl säkert det som Hedvig sa också. Att ge bollen till Nicolin. Nu kommer TikTok-krillen. TikTok-krillen, nu ska vi se. Har han orken? Har han orken? Oj! Hedvig klarar. TikTok-krillen. Nej, han går nej, han är lite försiktig i närkampen där. Och Hedin tar hand om bollen och nu ska han försöka få tiden att gå. Det är ju bara i slutsekunder utan matchen och bollen går ut till en inspark. Ja. Några minuter kvar här, Niklas. Ja, Nilla Fischer är på VA. Det här har innehållit allting. Och där. Här är det tyvärr slut. Det slutar 5-3. Vi fick 8 mål. Vi fick sen straffar. Vi fick utvisningar. Vi fick mål från egen planhalva. Vi fick Nicolin Sevasus stora genombrott på Stockholms stadion. Ja, det fick mycket i stort sett allting. Vad är det bästa, så här, Niklas, nu efter en sån här dramatisk match som ändå blev väldigt, väldigt underhållande. Vad är ditt ögonblick du verkligen kommer ta med från den här matchen? John Hedins enorma spark var ju fantastisk. Även Nicolin här på slutet när hon snodde bollen och satte den så säkert i mål. Jag kommer också tänka lite grann på Hissi och Josef som hade bekymmer med offside-regeln. Jag ska ta det med dem efter matchen här. Det är spelare som verkligen kan, som har en ljus framtid om de bara lär sig att stå på rätt sida. För de är ju där det luktar målchans liksom. Jag håller med dig, men Nicolin måste vi ändå ta upp. Alltså, hon är en rå talang. Hon är ungdomslandslagstjej sen tidigare, så att det är klart att det, hon ska ju ligga på en annan nivå. Anders, varsågod. Ge oss lite ord från innerplan, tack. Ja, men nu står vi här med matchens största stjärna, får väl ändå säga. Nicolin, hur går dina tankar efter de här matcherna? Nej, jag är besviken. Jag känner att vi har i princip hela matchen. De har en, två avbytande mer, så att det är att vi inte riktigt orkar. Men jag känner att vi har de vassaste lägena. Och jag känner att vi sätter inte riktigt om det gör dem. Men var det orken som fällde kroppen för dig då? Ja, jag tror det. Du som ändå har spelat fotboll på relativt hög nivå. Ja. Alltså, offside-regeln, kan laka något annat? Nej, jag tror inte det. Jag tror de är lite för ivriga. De vill så gärna göra mål, men de är lite för ivriga, tror jag. Det är det som är problemet. På tal om mål, ja. Tittarna får just nu se ditt mål. Berätta lite om det. Nej, men jag kände att jag såg en ganska stor yta som målvakten lämnade. Så jag tänkte, ja, men jag testade att släppa in den där. Så att, det gick. Om ni skulle spela om den här matchen igen, vad skulle ni gjort annorlunda förutom att orka lite mer? Var vassare i lägena när vi väl får chanserna. Jag känner att det är för dåligt. Och det stora hela, vad säger du om den här tillställningen i ett allmänt? Skitroligt. Gör gärna om det igen. Stort tack, lycka till nu. Tack så jättemycket. Tack. Så mycket. Står vi här. Vad heter du? Jag är Syran. Du är Syran. Vad säger du om målgesten där? Hade ni varit på den innan? Nej, det var faktiskt lite improviserat, men alltså, jag måste fira. Vad säger du om matchen i allmänhet? Jättebra jobbat av båda lagen. Grymt jobbat. Nicolin tyckte att det var lite ensidigt att de egentligen var bättre i laget. Håller du med? Nej, vi fick ju se resultatet, så det säger sig själv. När man har en sån lagkamrat som Ginger Jompas och kan göra det från andra plan, hur var reaktionen på bänken och på planen? Jag är alltid lika förvånad av honom. Man vet aldrig. Han förvånar oss alla. Vad var hemligheten bakom vita succé här idag? Pepptaket. Där satt den. I omklädningsrummet innan. Det var bra stämning.
coachen gjorde sitt. Det gjorde hon verkligen. Ja, vad skulle du vilja säga till tittarna där hemma då om den här tillställningen? Hoppas ni tyckte det var bra match och att ni är på rätt lag. Stort tack, lycka till nu. Tack, tack. Ja, över till dig Niklas och till dig Tim. Tack så mycket Anders. Jag vet lite det. Det var ju, det fanns ju målchanser för båda lagen och Berglund i målet var ju väldigt väldigt vass. Måste vi säga också. Det fanns många att berömma här idag. Mycket vilja hos många. Vanja, ja, Dasha, ja, som springer runt och Wonder Girl också. Ja. Det är många som ville mycket. Ja. Och det var kul att se också att vi fick så goda ögonblick. Väldigt många. Och det visar ju också vilken fin bredd som det vita laget har att kunna vinna utan Dr. Tracy. Ja, nej, jag håller. Jag håller med dig. Alltså, vi målar upp den Dr. Tracy och vi saknade ja, Dr. Tracy. Ja, verkligen. Vi hade ju verkligen fått höra mycket mycket gott om dig. Det här gav ju naturligtvis nersmak. Och jag vet inte om de kommer att dela upp annorlunda till nästa års drabbning eller hur det kommer bli. Men ja, det här finns ju bygga på. Verkligen, det här är starten på något nytt känner jag. Speciellt här med vilka ögonblick vi har haft. Roligt har varit, de har haft kul på plan. Vi har haft kul här också och kommenterat tillsammans. Så att verkligen börja. Det här var ju kanske ditt genombrott som expertkommentator. Jag har en del att jobba på fortfarande Niklas. Jag skulle lära mig från de bästa. Men det var din debut som expertkommentator. Absolut, det var det. Ja, det var ju, det måste man ju säga att det sköts ju mycket bra. Tack. Dina fans här, du hade ju svårt att koncentrera dig på matchen ett tag för det var ju tvungen att vinka till fansen. Men ändå så fick du ju mer av de flesta målen. Ja, jag fick mer av de flesta målen. Det var väldigt roligt av allt. Tack till dig Niklas som ville ställa upp. Ja, visst, verkligen. Jag vet inte var vi ska någonstans nu, om det finns nya intervjuer och ditt team. Kan du titta här? Vi tittar runt lite här. Vi tar och tittar på höjdpunkterna då. Det tycker jag. Det är samtidigt som spelarna tackar fansen här just nu. Ja, visst. Det är dina fans de vi pratar. Ja, det ser jag. Man ska, försöka få... Men titta här! Det där är inte bra. Polisen, han hade ingen rolig match. Han blev utvisad sedermera också. Ja, det var 1-0 där tidigt. Självmål. Filip som inte hade en bra match. Ja, här straffen här. Straffen, ja. Solklar straff och det är ingen snack om saken. Viktor Klemming upp vänster. Klemming, pangbom. Och 1-1. Hissi, kolla hur mycket jag vill Hissi. Sam! Det är Sam en gång. Det är Sam två gånger. Och sen var Sam i en bubbla. Ni ser själva, det här betyder oerhört mycket för honom. Ronaldo målgesten har vi sett mycket idag. Alltså det var en klassiker. Han tjatar alltid om man ska... Nicolin. Vi har ju fått möta henne här tidigare. Hade de gett bollen lite oftare till henne. Hade hon, som hon sa själv, också spelat med lagkamrater som inte bara sprang offside, så kunde det ha blivit en annorlunda utgång på den här matchen. Absolut. Här har vi det. Det här är ju fruktansvärt att se. Det är ju solklar neddragning. Det är ju... Vad gör han? Vad gör vår polis här? Jag vet inte. Jag har inte ord. Det är röda kort. Jag har sällan sett ett rödare kort i alla fall. Förskoleläraren visar upp det för polisen som får lämna. Och så har vi... En straff som går rakt över klyckan av Sam. Som har en fin mustasch och som nummer 7 där. Och fin högerfot. Ja, verkligen. Ja. Definitivt. Och han är glad också. Jätteglad. Och sen så fick vi dessutom titta här. Men vi ser också vi får inte glömma Hissis fina löpning nummer 6 som drar isär försvaret. Han orkar springa hela. Vi var oroliga i upptakten på att han inte skulle orka, men han sprang ända in i slutet och i allra högsta grad delaktig. Men jag håller med dig. Och så har vi Nicolin står 5-3 som är ju det proffsigast utan mål, måste absolut vi säga. Tillsammans med Hedins jättespark. Nej, Hedins. Vi måste ju prata om det långskottet, Niklas. Det var ju någonting utöver jag har inte sett det där på länge. Nej. Vilken kraft, vilken pondus i slaget. Det var fantastiskt. Här står de och diskuterar offside-regeln. Content håller på att görs lite grann här. De filmar runt. Tror de pratar om offside-regeln? Nej, jag ska gå ner och ta med han här. Direkt här, innan han drar här. För det är Josef och Hissi. Ja. De ska gå på lektion med mig här. Vad är offside? Ja, du har ju din fina sporttouchen där. Du kanske ska ha ett litet avsnitt om offside. Absolut. För det är många, uppenbarligen att det är många TikTokare som inte har fått till sig den regeln. Jag håller med dig.
Det var jättetrevligt att få arbeta med dig idag. Du ska ju ner och göra lite content och grejer nu, Tim. Så att vi säger väl tack och hej från stadion och gratulerar det vita laget som vann med 5-0 mot 3. Ja, verkligen. Tack till alla ni som har kollat. Mycket roligt. Hej.